Här ska det vara någon som är van att skruva och har ett bra fotarbete. Taktkänsla är bra. Kevin, tar du den? Ja. Ja? Är du beredd? Kom igen nu. Och då kör du. Tänk till nu. Kom igen. Kör. Kom igen, Kevin. Ser du nyckeln? Ser du vad du ska göra? Ja. Ser du vad du ska göra? Jo. Okej. Bra, exakt. Tänk. Ja, fotarbete. Här ska man prata så mycket. Vad säger nyckeln? Du ska skruva. Skruva ut nyckeln. Skruva ut nyckeln. Du ska skruva ut den. Du ska skruva lite. Exakt. Skruva. Bra. Exakt. Stanna på stället. Bra, Kevin. Exakt. Simultanförmågan är bra. Försök hålla vänster hand ut så att du känner nästa grej som kommer. Jag börjar titta så mycket. Bra. Nu har kommit på. Hur är det med tiden? Fortsätt. Tiden. Det är ingen fara. Tänk inte på tiden. Bra. Jättebra. När du vet var du ska snurra så behöver du inte kolla på det. Jag hör inte. Du ska kolla på vänster. Snurra bara och kolla på vänster igen. Exakt. Du gör riktigt bra. Nej, du har nu. Bra. Det är lugnt. Det är lång tid på. Ja, så tycker jag. Skruva på. Skruva. Skruva det som bäckar. Skruva! Vad ska vi runt? Försök stanna. Du måste bara skjuta. En kvar. En kvar. Mycket tid. Det går att klara det. Kom igen. Fixa det, Kevin. Bra. Kom igen. Snurra. Ja! Skynda dig! Det är svårt det här. Fortsätt snurra. Där är Alice. Ta bort den. In här med nyckeln. Fotarbete! Va? Bra fotarbete! 2-2! Oj, vad roligt. Det känns riktigt bra. Nu är vi lika.